Syns telefonen? Det gör ingenting. Nej, okej, klappa nytt då. Hallå gänget! Underbart att se er, vi är tillbaka på YouTube. Äntligen! Hur mår ni? Skriv i kommentarsfältet. Så här är det, idag är det 23 december. Dagen före den bästa dagen av dem alla. Julafton! Vi tänkte att vi skulle uppmärksamma och njuta av den här dagen genom att göra en riktig julfika. Men det är inte bara det vi ska göra i den här videon. Vi ska också prata om någonting allvarligt. För en gångs skull. Den här videon är nämligen i samarbete med Världsnaturfonden, eller WWF. WWF. Vad står WWF för? Väldigt viktiga frågor. Nej, jag vet inte. Men det... World Wide Foundation. WWF är alltså samma sak som Världsnaturfonden. Mm. Det är de som hjälper till att försöka få ordning på naturen och hela djuren. Världens djur och natur. Alltså. Ja. Och en sak som vi känner lite extra starkt för är faktiskt nedskräpningen i haven. Ja. Varje år så öser människan ner plast i haven. Snart finns det alltså mer plast än fisk i haven. Jag gillar inte plast. Så. Och det här är inte bara fult att titta på, utan det är jättefarligt för djuren som bor där. Vet du hur lång tid det tar att bryta ner plast? En sekund. Bryta av, ja, men bryta ner. Jaha. Så här lång tid. När plasten bryts ner så blir det mikroplast, som är så här små bitar av plast som kommer in i kroppen på djur, som gör att de kan få sjukdomar, de kanske inte kan föda barn. De blir liksom skadade på riktigt av den här plasten som vi slänger. Om jag hade varit fisk, simmat runt. Hur hade du simmat, sa du? Så här. Hade du inte gjort fjärilsim? Va? Det är inte fjärilsim. Nej, men jag tänker att man med sina så här, vet du det? Fenor. Om jag hade simmat runt så här. Och så hade jag sett massa typ så här plast, legobitar. Då hade jag tänkt så här, åh! Ett sillstim. Och så hade jag ätit upp alltihopa. Men så tänker du ju i verkligheten också. Jo, men det... Så många bitar som han åt upp hemma. Jag menar bara att det är inte lätt för en fisk att se att det inte är mat. Det här är faktiskt jätteläskiga frågor. Och ett djur som vi tänkte prata lite extra om är sköldpaddan. Vad äter sköldpaddor? Turtles åt pizza. Just det, men de var ju tecknade. Riktiga sköldpaddor äter till exempel maneter. Men vad finns i havet förutom maneter? Jo, plastpåsar, och de ser nästan exakt likadana ut. Och sköldpaddan har en sån hals som liksom har som taggar neråt så här. Mm. Så att man kan, de kan svälja ner saker, men de kan inte hosta upp någonting. Oj. Så den här plasten bara dras ner i halsen på dem, fyller magen på dem så att de inte kan äta riktig mat. Obehagligt. Men vi ska i alla fall försöka ha en julfika nu, och vi ska försöka fika utan att använda någon plast överhuvudtaget. Vi ska gå ner till mataffären och se vad man kan köpa som inte kommer inslaget i plast. Vi kollar. Häng med! Kom! Nej! Plast! Det här är bara plastskedar. Vi ska ha fyra med ett julfila ballonger. Men det är plast. Det här är också plast. Sugrör. Det här är plast. Här är ju kakorna. Plast. Alltså, här finns ju ingenting som inte är plast. De här. Nej, det är plast. Ja. Vi får ta kolla om det finns någon frukt. Typ frukt eller bulle. Ja. Inte ens tomater liksom. Det är faktiskt, när man börjar tänka på det så är det ju väldigt... Kolla här. Tänk om det hade funnits ett praktiskt sätt att skydda avokadon. Kanske med skalet. Som den har. Jag har sett vissa frukter och sådär som ligger skalade och sen ja, i plast. En banan. De kommer i ett väldigt praktiskt gult fodral. Pepparkakor gick inte, det var bara inslaget i plast. Men här är ju lite så här, apelsin och clementin är väl ändå lite jul. Varsin apelsin kan vi ta? Det kan vi ta. Vet du vad? Nu kan vi inte heller ta en plastpåse detta. Du får bära dem helt enkelt. Jag bär det så. Mm. Sådär då har vi varit och handlat. Jag ska inte överdriva, det finns ju såklart saker utan plast. Det blev de här två apelsinerna. Nu ska vi alltså hem och berätta allt vi kan om havssköldpaddan. Just det. Oj, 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 oj. Nu har vi varit och handlat fika. Och väldigt mycket av plasten försvinner ut i vår natur och framförallt mycket ner i havet. Alltså det finns ju liksom öar kan man säga av plast som flyter runt i världshaven som är alltså stora som typ, som länder i stort sett. Snart finns det mer plast än fisk i haven. Jag tänker på vår lilla vän sköldpaddan som vi nu har engagerat oss i. Mm. Det kan inte vara lätt för honom som är runt där. Det är väldigt svårt för djuren, att det är omöjligt för djuren att veta om det är plast eller om det är mat. Vi får inte kasta plast och vi ska helst inte köpa så mycket plast eller liksom tillverka plast helt enkelt. Men vad kan man göra då? Försök köpa liksom saker som inte kommer inpackade i de största, märkligaste förpackningarna. Ja. Man kan ha med sig en egen tygpåse till affären. Man kan sortera den plast man faktiskt måste förbruka. Jag tycker det är bra. Där jag handlar så kostar en plastpåse 3,50. Mm. Det är ju rätt bra för att du är så här, jag är inte så sugen på att betala det varje gång, så då tar jag det i händerna. Det gör att jag ganska ofta, om jag inte har så mycket varor, men jag kanske bara har en apelsin, så tar jag den bara i handen så. Jag har min ryggsäck eller väska som jag lägger grejerna i. Du har varit regelrest och träffat på sköldpaddor. Ja.
De här sköldpaddorna håller faktiskt på att dö ut helt och hållet. Men jag var i våras i Indonesien. Mm. Där lever de fortfarande vilt i haven. Och jag kan vara den sista generationen som får se de här djuren vilt. Är det så? Ja, så illa är det. Va? Det var jättecoolt alltså. Man snorklar där i vattnet och så ser man de här Nemo-aktiga fiskarna. Och rätt som det var så fick jag syn på någonting. Bara, jag kunde inte fatta vad det var. Jag såg att det var ett djur, men jag fick inte ihop det. Och sen ser man hela... Hur stor var den? Ja, men den var så här stor kanske. Men rätt som det var så bara den vänder sig mot mig och börjar simma upp. Mm. Och du kanske är sista generationen som får se det liksom. Ja, det här med plasten är ett jättestort problem. Men det finns många andra som kommer av oss människor. Dels är det så att när sköldpaddorna föds, så föds de i en liten grop på stranden. Och så ska de ta sig över hela stranden med sina små labbar och ut i havet. Heter det labbar? Jag vet inte. Sköldar. Och de ska ta sig till havet. Hur vet de att havet ligger där det ligger? De hör havet. Utan de går mot solen. Aha. Men nu för tiden så finns det människor och de har byggt något strandcafé längs den stranden. Lampor? Ja, då sköldpaddorna går åt fel håll. De kan försvinna iväg till en bensinstation, in på något café. Är det så möjligt? Ja, det kallas ljusföroreningar tror jag. När de kommer ut i havet så finns det den här plasten, spöknäten, motorer, människor som jagar dem till och med. Hot överallt egentligen. De har så många problem så bara en av 1000 sköldpaddor som föds växer upp och blir vuxna. Och när de väl är vuxna och kan få egna barn, då åker de alltid tillbaka till stranden när de föddes för att lägga sina ägg där. Och den ser kanske inte ut som den gjorde från början. Nej, det är klart. Det har gått 15-20 år. Det är restauranger, det är solstolar. Ja. Det, det kan vara en båthamn, det kan vara en tank och mat som står där. Och då behöver inte tanka. Nej, då blir det inga nya ägg. Men vet du vad? Det finns något som är positivt också. Och det är ju att Världsnaturfonden, de hjälper till att fixa så att det finns strandvakter runt om i världen. Mm. Så med vakterna står liksom och spejar så att inga solstolar här. Här ska sköldpaddan Benny, eller vad de heter. Jag känner ingen sköldpadda. Här ska sköldpadden komma upp, få lägga sina ägg och liksom ta hand om sina ungar och så. Mm. Det är fint. Kommer du ihåg när vi byggde ett skepp en gång? Alltså, vi byggde ett skepp av gammal plast som flyttade till land i Bohuslän. Mm. Även i Sverige så är det ju fullt med plast och skit överallt egentligen. Mm. Bara det att vi inte sköldpaddar. Vi har andra djur som råkar illa ut. Det är liksom måsar och fiskar och allt möjligt. Ja. Det hemska är ju också att i haven så är det inte bara det att det är plast som bryts ner och små partiklar som fastnar i munnen och så. Det är också gamla nät och sånt. Alltså ett nät som kanske fastnat i botten och som ligger där. Eller som bara flyter fritt i havet. Ja. Som har lossnat från en båt. Och i all evighet fram till det att kommer brytas ner så kommer djur dö av det. Emil, ska vi sjunga en låt om sköldpaddan? Det kan vi göra. Vi byter till en lite positivare tongång. Vi improviserar en låt om sköldpaddan nu då. Nu kommer en låt om en sköldpadda som vi skriver i detta nu. Vi har ingen aning hur den ska låta. Nej, nu kommer den. Okej. 5, 6, 7. Vinden den blåser sval mot en reptil in under ett skal. Den har många stora problem. Ibland får den eksem, men oftast är det värre. Det är någonting som har hänt. Havet svämmar över av plast och sten, cement och sånt som människan har gjort. Och allting går för fort. Snart finns de inte kvar. Rädda sköldpaddan i vårt hav. Men det är inte bara negativt alltihopa. Det är inte kört liksom. Det finns en räddning. Det finns massor av människor som är engagerade i att hjälpa till. Världsnaturfonden har såna här vakter för sköldpaddor. Det är bara en sak av allting de gör. Och människor gör ju initiativ liksom i Sverige och resten av världen också på att dra ner plastkonsumtionen och sådär. Ja. Så att det finns hopp. Ja, vi måste sluta lyckligt här. Mm. Med låten och alltihopa. Hur nu lycklig den blev. Ja. Vi har en egen insamling på www.wwf.se. Mm. Gå gärna in där. Alltså, man kan swisha en liten gåva, en stor gåva. Vi är tacksamma för allting. Allting räknas. Varje krona hjälper till att rädda de här djuren. Ja, så det blir jättefint. Så kolla in den insamlingen. Insamlingen pågår fram till sista mars. Så det finns tid, men swisha gärna direkt. Det finns en länk här nere. Läs den, läs vad som står på den sidan. Massa bra grejer. Tack för att ni har kollat på den här videon. Hoppas att vi ses snart igen. Det kommer komma fler klipp. Och så blir det parodier. Just det, det börjar närma sig. Ha det bra nu gänget, häng med! Det gick bra. Fick vi med allt? Jag tror det, bra. Nästan allting. Men alltså, vad är det för ful tomte du har? Vadå? Det är som en ful tomte. Jag har gjort dem själv. Nej. Jo, mamma kom upp med allt. Har du gjort den? Ja. Det är det värsta sätt. Han är god.